Hej, hej och halloj! Jag heter Nandy RMS Walker och jag är en amerikan som har flyttat till Sverige några år sedan. Och jag vill träna på min svenska och jag vill spela lite Sims samtidigt. Tvåan är min favvis så jag hör den och jag spelar den. Min efternamn ska bli Ig för att det är rolig och kaxig. Så jag ska nämna mina Sims efter Ig-legacyn för att jag gör en legacy challenge, utmaningen. Så jag ska visa reglerna som jag följer här. Och sen ska jag skapa mina Sims. Vi ser hur det går. Det här är staden som jag har byggt upp själv. Jag började med en tom kvarter och nu har jag allting i katalogen. Bokstavligen allting i katalogen. Både från här och här. Jag har givit mig själv en sån här jättestor lott för att det är en del av utmaningen. Jag ska bo här. Men först ska jag visa dig reglerna och sen ska jag komma tillbaka i nästa avsnitt för att skapa min karaktär. Jag antar att ni har spelat Sims förut, de flesta gamers har det någonstans i livet, men jag är fortfarande fast vid den andra versionen och spelade mycket. Men jag har aldrig klarat av en hel legacy. Jag brukar bli uttråkad runt tredje, fjärde generationen. Jag har haft den installerade på svenska på min dator i över 15 år och nu med corona som håller alla inuti är det svårt för mig att hålla mina språkliga kunskaper. Tänkte jag att jag behövde inte försöka ensam. Nu kan ni titta på mens jag gör mina konstiga grejer. Reglerna som jag använder kommer från simslegacychallenge.com. Den vanliga reglerna är där, men de mer avancerade regler som handicaps och samlingar kommer härifrån. Länkar till både i beskrivningen. Jag kommer att spela in mina video direkt, minimal redigering. Jag har andra videos där jag gör en massa och sen spelar in en skript. Men eftersom jag tränar på min svenska kändes det konstigt att hacka upp mina ord så där. Det betyder att jag ska vara en långsam och lugn legacy. Men jag hoppas att det blir bra ändå. Så här är de några som jag har valt att spela med. Första bunten är en som jag tycker låter roligt. Men verkligheten är det ganska svårt att göra. Min spelstil har mer wealth, knowledge och family. Som mina bekväma områden. Att behöva de andra tre val tar mig ut ur bubblan. Vilket är en bra sak ibland. Jag ska försöka. Nästa är de begränsningarna. Lätt uppfattat. Man ska inte fuska. Och man ska också åldras vanligt för det mesta. Nästa är det svåraste att förklara. Så jag ska bara säga att det finns en lång lista med speciella mål. Som kan väljas för extra poäng i slutet. Och en hel sida som ger många valfria och gynnsamma omständigheter. Hoppas att jag använder det ordet på rätt sätt. Sen är det bara att prata om poäng, basic legacy-regler, avancerade regler och straffslag. Och så var det förklarat. Önskar mig lycka till!